helvete! Vad det gör! Satan i hjärtan! Nu ska vi snacka om bilen som gav Tesla Model S en riktig käftsmäll. Nämligen Porsche Taycan Turbo GT. Den snabbaste serietillverkade bilen som Porsche har tillverkat. Snabbare än den riktiga hyperbilen 918. Så att det här, mina vänner, är ett riktigt monster. Och vi har kört den på banan här bakom oss på som heter Monte Blanco. När man tittar på specar från de här två bilarna så tycker man kanske att det skiljer ju inte så mycket i effekt. Och det skiljer ju inte jättemycket i axtid. Turbo S, nu med den nya bakre motorn som har blivit starkare, gör ju 0-100 på 2,4 sekunder. 0,4 sekunder tidigare, snabbare än tidigare. Och den här rackaren gör det på 2,2 sekunder. Det är 950 hästar här, lite över 1000. Men det är inte där skillnaden ligger, utan skillnaden ligger i när man kör på bana. Och när man slog rekorden på Nürburgring, då var skillnaden i hastighet på det kallade Swedenkreuz 25 km timmen mellan de här två. Och anledningen är aerodynamiken. Man har nämligen gjort ett antal olika. Du har fått en frontspoiler här, en riktig läpp. Du har fått de här sidokjolarna och lite andra grejer som gör att den har ungefär 80 kilo större marktryck. Något som gör att bilen ligger mycket bättre på vägen. Dessutom har man bantat bilen med 75 kilo. Och det ska jag visa hur man har gjort. Här bak finns inte längre något baksäte. Utan det har man lyft bort. Man har även lyft bort högtalarna här på sidan. Och på detta sättet har man då sparat en hel del vikt. Som du ser är även skalstolarna av kolfiber. Den vanliga, det finns två versioner av Turbo GT. Den vanliga, som jag tror inte är den de flesta kommer att köpa. Den har en lite mindre spoiler. Den här har en rejäl kolfiberspoiler. För detta är Weissach-paketet. Det skiljer, 0-100-tiden är ju då 0,1 sekunder. Skillnad, det beror mycket på den här viktreduceringen som Weissach-paketet ger. Men det är ju också den som är den häftigaste och snyggaste versionen. Och då ser ni all den här. Men den här aerodynamiken förutom vingen är ju samma för de båda bilarna. En skillnad mellan vanliga Taycan och den här Turbo GT Weissach, det är bland annat att vi har ingen elektriska styrning av sätet här, utan det är manuellt som gäller för att spara vikt. Men det finns lite andra bra saker också som har kommit till här. Som, och det är till exempel paddlarna, de här. Där den ene gör att du kan styra den här recuperation, alltså bromskraftsåtervinningen, hur mycket kraft. Den kan skicka tillbaka 400 kilowatt till motorn. Det är alltså snabbare än den kan, mer än vad den kan ladda ur ladduttaget. Man har tagit bort ett ladduttag bara för att spara vikt. Bara en sån sak. För den har annars två stycken så det blir behändigare av vilken sida man ska ladda. Sen finns det en knapp här för attack mode. Det är alltså en pimpad version av den vanliga bilens push to pass. Som ger 120 kilowatt extra kraft under 10 sekunder. Så det är ju en rejäl kraftförstärkning. Och det som är så slående då när man kör den här bilen är att den ändå kan vara bekväm att köra fast att det är en sån här riktigt hård banräsa också. Tack. I can hear you. Apex, and in some corners we also have
är verkligen inget brist på grepp i den här bilen. Och eller på acceleration. Eller på bromsen. Wow! Här ligger vi i attack mode och får extra 120 kilowatt. Och satan vad det går. Här i kobanan kan vi känna hur den aktiva fjädringen hjälper till att trycka upp bilen och minska krängningarna. Men det känns ju ändå i kroppen. Nu ska vi prova att göra en fullgasacceleration. Och med den här kombinationen ska det alltså gå på 2,2 sekunder. Och helvete vad det gör! Satan i hjärtan! Jag var uppe i 200 km i timmen nästan. På ingen tid alls.